Ja, då ska det vara live och hej allihopa och innan vi riktigt startar och jag ska välkomna hela panelen så tänkte jag att jag skulle visa ett nytt intro som jag har fått av vår vän och han gör roliga grejer. Det här tycker jag är ännu roligare än förra veckans. Tyckte ni inte det var kul förra veckan med Putin? Ja, men nu är Tucker tillbaka i Moskva. Han åkte tillbaka som Dubai. Kolla här får ni se så börjar vi sen. Hello, Tucker Carlson back in Moscow again, just in from Dubai. Tonight we will show you glimpses from the main interview. That didn't pass the censorship. What do you mean by censorship? We have no censorship in Russia. I meant the American censorship, like CBS, MSNBC, and the crazy women on The View. I understand why her parents named her Whoopi. Whoops, I forgot to pull out. I made a Whoopi. Oh, okay, I understand. Now to some important questions. Okay, bring it on, cowboy. First, I want to talk about Sweden, once the greatest nation in the world. And now look, it has fallen on its face. Thanks to the Malsi culture, the politicians brought on their people. Because once they were a proud nation, just think about the Delagadi campaign. It was a joint military campaign by the Tsar. And was defeated at the Battle of Klushino on 4 June 1610. Oh, okay. I didn't know that. My question is simple. Are you about to invade Sweden now when they have applied for NATO membership? Yes. Just kidding, but seriously, tell the little rattlesnake Ulf Kristersson to withdraw that membership request, or I will make the process swift and hard on him. Well, Ulf is actually a very good friend of mine. We are planning to watch the live feed of TV Tim Sweden tonight. Oh, I just love Tim. Tim van Borgqvist, our Lennart Matikainen, Håkan Bergmark and Øystein Rønne guests tonight. Then I wouldn't miss it for the world. Välkomna till kvällens torsdags live hos TV Tim Sweden. Det var väl extra lysande, va? Ja, det var briljant. Jag har blivit lovad att det kommer värre grejer framöver. Men de här två senaste tycker jag var kul. Alltså. Det går att göra olika saker med bättre kvalitet och allting. Men jag tycker det är roligt just där att det är vi som hamnar i centrum. Så nu sitter Tucker och Putin och kolla på oss. Ska vi börja där då, med Lennart? Vad tycker du? Det är många kanaler som har kritiserat Tuckers intervju med Putin. Att han var inte hård nog. Och vissa försvarar Tucker, vilket han själv gör också, med att jag kunde inte vara hårdare. För att de och de frågorna är redan ställda. Jag ville låta han prata. Jag är ingen journalist längre på Fox och CNN som han var innan. Utan jag är en podcaster. Och jag är intresserad av vad han säger. Vi börjar där, för sen har ju då Putin gått ut idag med en kommentar om vad han tyckte om intervjun. Om ni har sett den eller inte så ska jag redogöra för den innan vi kommer till vårt härliga land. Men vad tycker du? Var det en bra intervju? Är du nöjd med den? Eller tycker du att, ja, vad tycker du helt enkelt, Lennart? Nej, men Putin fick ju prata mycket. Han drog en historik som var flera hundra år och försökte förklara varför det är som det är och så vidare och så vidare. Och det är ju självklart man ska ge intervjuobjektet möjlighet att ge en röst. Och det är ju egentligen det som är själva grejen. Alltså det är ju inte Tucker Carlson som står i fokus. Och prata om vara hård eller inte hård och man ska vara på ett visst sätt. Han är väl likadan mot alla, det vill säga ge dem en röst oavsett vem han intervjuar. Det är ju så man ska göra i en objektiv intervju. Och samma röster som skriker om att man ska vara olika hård, det är ju SVT till exempel, när han tar Jimmy Åkesson. Ja, men vad heter han? Skavland var ju pissed off, alltså otrevlig mot Åkesson och skitgullig med resten. Alltså man hela tiden tar kör det här racet, och det racet ska alla köra, för nu har ju hela vänsterblivna bestämt sig, Putin is the only bad guy, då ska Tucker Carlson vara elak mot honom som Skavland var mot Åkesson. Så att det är bara massa bullshit och
Jag själv är bara trött på det här med att antingen eller. Kan vi inte ställa oss i mitten liksom? Vi vill ha fred, jag vill ha fredssamtal. Men vilka är det som driver på att det ska vara krig? Ja, vem, alltså titta på det istället. Så kanske vi har svar på frågan. Ja, jag menar det finns ju olika sätt att lägga upp det på. Men nu är det ju krig och de här andra journalisterna som och reportrar som hävdar att när jag intervjuar Putin, då ställer jag minsann den här tuffa frågan. Men det är ju olika sätt att se på det. Man måste också tänka, fanns det någon risk att Putin skulle göra någonting mot Tucker och hans team? Fanns det en risk att han skulle bli fängslad? Nej, det är inte många som tror att den risken var stor, för då hade han ju verkligen visat att han är den personen som många tror. Och jag vill lägga till det här också, för jag har redan sett någon kommentar och jag vet också hur jag fått innan, eller vi då. Det är ingen av oss som är för Putin eller Ryssland för att vi visar ett kul intro som en vän har skapat till oss. Det kanske kommer andra sen med Biden och Zelensky och Trump och det vet jag inte. Men det är inte det handlar om. Det är ironi och det är liksom ett skämtsamt sätt att starta liven på. Så det är inget mer med den saken. Men kan gå vidare till dig då, Östen. Vad tyckte du om intervjun och har du sett till exempel det här som Tucker visar idag? Han har gjort en ny kortserie där han visar hur Moskva ser ut i tunnelbanan och hur det ser ut på gatorna. Och det kommer fler avsnitt, restauranger, pubbar, lite allt möjligt. Så man får se hur är situationen i Moskva jämfört med de här ruttna förfallna städerna i USA. Vad är din generella åsikt Östen, om att han ens gjorde den här intervjun och resultatet av det jobbet han gör nu totalt? Ja, alltså jag tycker det var jävligt strångt och smart och vågat faktiskt på ett sätt. Men jag tror att det ändå inte var så jättevågat, va? För att jag tror att Tucker kände då att Putin fattar vem Tucker är. Putin fattade att Tucker inte har någon sån här bakomliggande agenda som alla andra, de flesta andra i alla fall, mainstream media har då. Inte minst då amerikanska mainstream media. Och det var därför han släppte in då Tucker. Han har ju också sagt då, jag tror du var inne på det Tim, att Putin har ju då nämnt vad han tyckte om intervjun själv i efterhand. Och han menar på det att han tyckte väl ändå att Tucker var ganska mild. Han hade väntat sig hårdare frågor, alltså mer provokativa kanske frågor från Tucker. Men då, det var det han hade förväntat sig. Men då hade han också räknat med att själv kunna ge mycket tuffare svar också, Putin själv. Och det ligger mycket i det, va? Så det var en ömsesidig, kan man säga, förståelse för varandra. Och det jag tycker att Tucker Carlson var ganska ödmjuk. Och det är hans stil, tror jag. Han har ju intervjuat många intressanta personer som sällan har fått komma till tal särskilt länge, va? Men det här var ju nödvändigt eftersom som till att börja med så är det så att Putin själv, va? Han har ju kraftiga fördomar mot mainstream media i väst och deras agenda, bakomliggande agenda. Så är det ju, va? Och det får man ju förstå, och han har ju helt rätt i det. Det ser vi ju bara på de här hopklippta delarna där man i kör mangrant från 17 olika mainstreamkanaler säger "It's not about NATO, it's not about NATO." De rapar upp samma sak de här olika telegrambyråerna, va, nyhetsbyråerna, va, det är Reuters, det är TT och det är you name it. Och det är patetiskt, det är pinsamt att se när de säger samma mening med lite olika betoning bara egentligen. It is not about NATO, eller it's not about NATO, och så vidare. För att de ska få en egen pitch på det hela, va? Och det är inte annat än pinsamt, tycker jag. Det är min take på det hela, va? Jag tyckte att intervjun var ett viktigt dokument. Jag tyckte det var bra att han fick komma till tals och prata om sin historia också. Det finns ingen annan i mainstream media som skulle släppt in. Han har blivit avbruten gång på annan. Ja, vi är inte intresserade av det här, men faktum är att Tucker lät han hållas och berätta om det här. Det tycker jag tycker det var bra, för jag lärde mig mycket. Jag är urusel på historia, kan man säga,
generellt. Och inte minst den ryska historien. Jag försöker läsa på lite grann så här i efterhand. Det tycker jag var bra. Så att jag ger Tucker Carlson, så ger han utav 10 på en 10-gradig skala, så ger han då 9,8. Putin ger 10. Och det är inte för att jag är Putin-kramare, utan det är bara det att han väntar ut honom, och det var listigt och smart, och det visar att han är smart, Putin, till skillnad från en del andra som kallas för Biden eller Biden, ja, hur man ska uttala det, som kanske inte är fullt lika smarta och lika clever som faktiskt Putin är, va? Och det tycker jag framgick, för mig i alla fall, så gjorde det. Jag kan stanna där. Håkan, vad tycker du? Och innan du svarar så vill jag ju säga det att det är det jag anser att kanske många har svårt att förstå eller jämföra med. Jag har sett Redacteds kommentarer, Valuetainments kommentarer, Rubin Report, Megyn Kelly, you name it, alltså Bill O'Reilly. Alla tycker olika. Min take, snabbt, som jag vill höra en kommentar på från dig, Håkan, det är ju det att för det första, han tiggde och bad om den här intervjun i flera år när han var på Fox. Han fick inte göra den. Själv, som då ledare för sin egen kanal, fick han göra den. Han fick komma till Moskva. Han blev väl omhändertagen. Han var där i 8 dagar. Det var ingen som skrev om det på X eller någonstans från början. Han har filmat hela stan. Han jämför med hur det fungerar i landet. Hur välkommen han var på gator och torg överallt. Hur rent det var, inga cig, inga fimpar, ingen snus, ingen skit någonstans. Så kan man tycka vad man vill om Putin. Det kanske är ordning och reda som jag och Lennart snackade om innan sändningen. Liksom 60-70-talet i skolan var ju liksom att ingen tog gummitygning i klassrummet. Ta av dig kepsen. Du sitter inte där och snusar. Stäng bänklocket. Det var ordning och reda i skolan. Det verkar vara som att det är ordning och reda i Ryssland. Är det så jävla fel? Och kan man inte tänka sig så här också att Tucker Carlson kanske har en plan med det här. Han kanske gjorde det här på ett sätt för att låta Putin berätta sin story. Vem vet? Tucker Carlson kanske åker hem nu, ringer Trump och säger, du, nu tar vi det här mötet vi snackar om. Nu ska jag berätta för dig vad Putin sa till mig, Trump, bakom stängda dörrar. Vem vet? Vad tror du, Håkan? Ja, det är mycket möjligt att det är på det viset, men alltså, intervjun har fått en del kritik från, ska vi säga, sakligt håll. Och det är ingen svidande kritik, utan det är mer att en del som är väldigt insatta i Ryssland och internationella geopolitiska affärer och krig tyckte att han Tucker var lite för dåligt påläst. Men det spelade ingen roll i den här intervjun. Jag satt och såg den live hela natten, va? Och sen såg jag den efteråt, för jag halvnickade till ett tag där. Så det är inget fel alls. Jag menar, för att vara en amerikan, och vi ska veta att amerikaner har väldigt liten omvärldskunskap, väldigt liten. Det är högt uppsatta militärer, diplomater och andra högdjur som har lärt sig lite grann hur öst fungerar, hur Ryssland fungerar framförallt. Man har lärt sig lite grann om Ungern, Polen och de här länderna, men det där med Ryssland, det är ett mysterium. Och jag menar, jag har varit i Moskva flera gånger, och det är den vackraste staden jag någonsin har besökt i hela mitt liv. Det är rent snyggt, tunnelbanan har kristallkronor och konstverk och guldpläterade ornament i tunnelbanan, och det är ingen jävel som slår sönder dem. Ja, det är helt sanslöst skillnad på ordning och reda, precis som du sa, Tim. Det är väl ungefär min kommentar, men jag vet att Scott Ritter till exempel, han tyckte att Tucker var för dåligt påläst på lite av det här. Men det är just det. Det var just det jag menar, liksom, att om du tänker att du är för dåligt påläst då, som han kanske var, men då blir ju också intervjun äkta. Han bara ställer en fråga, han försökte avbryta hela tiden. Putin sa det själv i intervjun på en rysk kanal som jag såg idag, liksom, att jag hade förväntat mig tuffare frågor, men ja, han frågade ju faktiskt om det och det, och han försökte avbryta mig flera gånger, men då stoppade jag honom för jag ville prata klart. Och jag menar, han sa det ett antal gånger, let me finish, sa han då, eller översatt då givetvis. Ja, exakt. Men
Sen förstår jag inte vad meningen är med dina inlägg hela tiden, Per Haglin. Jag menar, du är uppenbarligen en Putin-hatare. Du är uppenbarligen en ukrainist, en zelenskinist. Men betyder det då också att du älskar eller håller med Biden och det han har gjort? Han har förstört halva världen, Biden och hans regim. Förstört hela USA. Allting är katastrof. Varför ska man hela tiden prata negativt om Putin då? Jag kan inte säga någonting jättebra om Putin i sig. Jag bara konstaterar att det finns ingenting som är bättre med Zelensky, Biden, Obama och hela det här jävla gänget i England, Tyskland och våra länder. Det finns inte någonting där som är bättre. Och vi sitter i skiten här i Sverige. Inte på grund av Putin. Vi sitter här på grund av att USA tillsammans med NATO vill pumpa in miljarder och vapen och skit till Ukraina, till ett krig som aldrig kan vinnas. Putin vill ha fred. Han vill ha ett avslut. Han har sagt det sedan 2008. Men det är ingen som lyssnar på honom. Men tack till lyssnare. Och nu har 1,2 miljarder sett den här intervjun. Har ni sett det på alla forum som finns? Så då frågar jag dig, Lennart, då, innan vi kanske går till något annat ämne. 1,2 miljarder kan nu ta ett eget beslut. Och inte vara formad av CNN, SVT och Rapport. Liksom. Ja, nej, men det är ju självklart. Och jag menar, någonstans har jag hela tiden hävdat att avskilja avsändare från det resultat de får. Och vi har ett skitland här i Sverige. Vi leder all kriminell statistik och så vidare. Och när det sitter då folk här hemma och tycker liksom att... Jag menar, jag vet ju själv, jag har varit i Moskva. Alltså det är rent, det är snyggt, det är jävligt trevligt. Mycket fylla har jag sett på flygplatserna där. Men i övrigt... Jag menar, det finns många länder i världen där man hävdar att det har gått åt helvete. Ungern är ju ett exempel, liksom så här, Orban är diktator, men man håller ju på med en ren diktatur i Sverige också. Man skiter i att lyssna på människor. Titta, jag såg bara listan på vad de här myndighetspersonerna och företagsledare de tjänar. Det är miljoner varje månad på statliga myndigheter. Det är helt sjuka pengar som liksom öses ut hela tiden. Det är jättemycket korruption. Och det är en massa människor som, alltså vi behöver brandkårsutryckning här nu, för att nu sitter man och oroar sig igen för de här gängkrigen som ska starta upp här nu, för att nu har vi den här offentlighetsprincipen att alla de här då som blir dömda för det här morden, deras namn kommer och sen kommer man slå på släktingar och så har man demonterat polisen ska ta hand om det här. Vi har ett inbördeskrig i Sverige som pågår och eskalerar. Och sen sitter folk här hemma och har mage då och pekar på en snubbe där borta. Liksom. Eller tycker att det är okej att skänka vapen för miljarder medan våra fattigpensionärer svälter. Vi behöver liksom fokusera på Sverige istället för att bjuda in en krigshetsnation som USA här och placera kärnvapen i vårt eget land. Som i sin tur då ökar hotbilden mot Sverige. Alltså det är så provocerande så det finns inte. Man måste vara riktigt jävla dum i huvudet om man inte liksom kan få ihop den ekvationen. Ja, Östen, kör du. Ja, nej, men alltså, jag tyckte Marie ställde en jäkligt intelligent fråga här i kommentarsfältet. Mm, det stämmer. Det får backa till igen om du tar upp den igen. Alltså, är det en tillfällighet att alla som gick på covidvaccin och även tror att Ukraina ska vinna eller lyssna? Det här är en tjej, för jag utgår från att Marie inte är en hen, utan att det är en riktig tjej på riktigt. Det här är en tjej som är smart, som har alla sinnen öppna och är analytisk och har örnkoll, skulle jag säga. Om den korta meningen, en och en halv knapp mening, det säger mig. Sen kan det vara fel, men jag måste säga att jag är imponerad av den kopplingen. Jättesmart. Sen vill jag lägga till då att det är ju präktigt med kritik mot den här intervjun då. Alltså kritik mot antingen Putin men framförallt då Tucker Carlson. Men så här känner jag då. Det är lite typiskt då att kritiken kommer från de som inte har gjort det. Intervjun med Putin. Det är så jäkla typiskt på något sätt va. Jag har inte gjort det, men jag vill kritisera den som gjorde det. Det tycker jag är ynkedom. Ta till dig det du vill och lägg bort det andra. Alltså det här är mångfacetterat, en sån här intervju. Både vad egentligen Tucker tänkte när han ställde sina frågor,
hans tålamod, kan man väl säga då, med Putin. Men även då Putins svar, det kan man analysera ihjäl som man vill. Men det var i alla fall en intervju som är gjort som ingen annan har gjort på 2 timmar med Putin. Och att han fick komma till tals och dra upp den här historien tycker jag var ett stort värde i. Sen är det upp till var och en att tycka att, ja, fattar du inte att han försökte lura dig? Han försökte föra dig som, ja, och så vidare och så vidare. Det är min take på det. Tack. Ja, man måste ju förstå vem Tucker är och vad han har gjort i sitt liv. Om man tror på fullt allvar att han sitter där och blir lurad av Putin, att han inte har tänkt med sitt team att om det händer, vad gör vi då? Han vill inte bli till åtlöje givetvis, men han har ju fått stor respekt av kunniga folk över hela världen. Du har ju själv hjälpt mig att översätta ett avsnitt med både CIA-analytiker Östen och med andra som har kommenterat det här kriget till exempel. Nu visade det sig att Aftonbladet hade fått ja till de hade frågat om de fick komma hem till Trump. Till Mar-a-Lago var med på Super Bowl-festen. Ja du, Trump accepterade att Aftonbladet fick komma in där, fattar ni? Och de liksom frågar då liksom olika saker och Trump säger I love Sweden. Jag gillar NATO. Jag gillar Sverige. Vad tror ni de skriver då? Trump sa att han gillar Sverige. Han gillar NATO. Precis som att de inte fattar att han är ju ödmjuk och snäll och trevlig mot alla. Han sa ju det till mig för fan när jag var i Miami hos honom liksom. Thank you. Have a nice time. Oh Sweden. I will buy Sweden and make it great again. Vi skojar som fan i kanske 1,5 minut bara. Det är en del av den här filmen jag la upp nu på mitt avsnitt igår. Jag tittar så här vidare. Okej, vad säger de nu då i svensk media om den här intervjun? Jo, då går Reinfeldt ut igen och säger att det är livsfarligt. Världen kommer gå åt helvete om Trump vinner. Det kommer bli krig i världen, va? Det kommer bli dålig ekonomi och höga bensinpriser och dyr mat, va? Det kommer vara våld på gatorna om Trump vinner. Va? Har han helt missat att det var lugn och ro när Trump var president och att det är kaos på grund av Biden? Hur fan kan han få vara chef för vårt jävla fotbollsförbund, Lennart? Ja, Reinfeldt med öppna era hjärtan som är så medskyldig. Han borde ställa sig inför riksrätt. Han är en landsförrädare. Det är rakt av bara så. Och jag menar, han är korrupt. Jag var inne och tittade på hur mycket pengar han fick 2014. Han sa, jag tror det var 23 miljoner ramlade in på hans konto. Sen har han legat på så här 10, 12, 14 miljoner på Fredrik Reinfeldt AB. Det kan vem som helst gå in och titta på företagskoll. Där får upp intäkter. Han tjänar massor med pengar på det här. Och jag menar, han har stått där och ljugit. Han ska inte ha någon talan. Jag menar, det är så här, på med munkavlen på Reinfeldt i fortsättningen. Men man fortsätter låta Bildt, Paul Jonsson, Reinfeldt, alla de här krigshetsarna som är så lierade med CIA och alla de här agendorna som handlar om vapenindustri där Wallenberg tjänar miljarder. Det handlar bara om pengar. I slutändan så kommer man hitta att det är många som skrattar hela vägen till banken. Och de vill ju naturligtvis inte ha fred. De vill fortsätta pumpa ut sina grejer för att det säljer. Jag menar, vi har massor med såna här rikemän som köpte aktier i både vapenindustrin men framförallt läkemedelsindustrin ett par år innan pandemin började. Ja, men hur fan visste ni att det var läge för det? Alltså det är så jävla korrupt det här och jag har noll förtroende för Reinfeldt och hans gelikar för att de ska fan... Karma kommer att drabba dem förr eller senare och jag hoppas förr än senare. Ja, vi kan ju gå in på det då med framtiden för Sverige, Håkan. Alltså, du har ju gjort väldigt fina intervjuer med amerikanska olika, McGregor och andra. Men ska vi försöka få tag på någon så här? Ska vi sätta Gillran fälla, Håkan? Ska vi försöka få med någon här i din kanal eller i min kanal och intervjua någon här? Vi går ut på Östermalmstorg och super ner någon jävla gubbe, Åkesson eller någon. Och så kastar vi in dem här. Eller någon annan SK. Och så frågar vi dem på fullt allvar. Och så har vi en sån här hidden camera och frågar. Du, vad gynnar det Sverige att vi sitter här i TV Team Sweden och ser Timrå MIF där och Skellefteå där? Hela Timrå har rainbowkläder. Alla domarna har rainbowkläder. Inte Malmö. Tack Malmö för en gångs skull. Inte Skellefteå.
Nej, jag ser inte Skellefteå. Men vad fan är det frågan om? Varför ska vi blanda in maximal islamism? Det ska vara islamism. Vi ska hjälpa muslimerna i Svenska kyrkan. Eller hur, Lennart? Mm-hmm. Och sen är det såna här påsar till barnen. Med rainbowpåsar. Med såna här bögakriter som man kallar det. Så barnen kan rita sina bögagrejer. Och sen är det i skolorna, både i USA och i Europa och överallt. De frågade. Det var något svenskt dagis eller någon svensk grej på media. Jag minns inte exakt vad det var. Men de frågade de här gamla feta tanterna. Är det bra att transutklädda män i klänningar och höga klackar får prata om ovanlig sex och konstigheter med barn som är 2-8 år? Och de kastade ut dem därifrån. Jag vet inte om ni såg det, men det ligger på någon... Det var väl den här som Nick Alinea gjorde, va, tillsammans? Nick Alinea finns uppe. Ja, de finns uppe på Sveb TV Nyheter ikväll också. Just det, de vågade svara på frågorna. De tyckte det var rimligt och det var bra. Det ska vara öppet för barn att lära sig allt. Nej, barn ska inte lära sig att två håriga gubbar stoppar pinnar i röven på varandra och går omkring i klänningar och spelar. Ja, men vad fan? Jag kan säga det, Tim, till dig bara för att bre lite grädde på moset. Nick Alinea har känt att han var rätt liten. Han är en inbiten Skellefteå-fan, för han är född i Skellefteå nämligen. Av iransk pappa, tror jag, och svensk morsa. Eller tvärtom, jag vet inte. Han är riktigt trevlig. Han har alltid varit skarp i huvudet, den lille mannen. Nu är han ju vuxen. Och han dök upp tillsammans med Christian Petersson. Jag blev jätteglad att se honom, för han är väldigt, väldigt smidig, ska vi säga, i sina intervjuer. Han får verkligen fram de här galna batikhäxornas riktiga agenda. Så det uppskattar vi honom för. Verkligen. Superbra. Jag tänkte faktiskt göra någonting som jag inte har tänkt på förrän nu, men jag såg ett avsnitt idag av, vad heter tjejen? Heter hon Aida Reva, eller vad heter hon? Ja, Aida Reva. Mm. Ser du det här, så vill jag bara ge en hälsning till dig och hoppas att du mår bättre snart. Det är inte roligt att du ska bli, känna dig deprimerad och må dåligt när du gör så bra avsnitt och alla bråkar på Facebook, som du sa, och allt annat. Så att, jag vill bara ge lite credence till att du är en jävla duktig tjej och se till att må bättre igen och gräv inte ner det för att det finns en massa idioter som skriver dumma saker i kommentarsfält och annat. Du är mycket, mycket bättre än de lågt stående idioterna. Den får du från mig om du vill. Jag håller med Tim, och jag har haft med henne ett av mina program också, och jag har själv varit under isen för en tid sedan, och då skrev hon på min sajt då lite så här tröstande ord och så vidare, att det är sånt som sker, va. Jag visste inte det här du sa nu, alltså Tim, att hon eventuellt var lite under isen då, eller mycket. Men det är typiskt de som är framåt, på mycket energi, kanske tömmer ut för mycket. Man vill mycket och man gör mycket kanske också. Men ibland så kan det bli för mycket också. Hon är en sån, tycker jag. Hon är en stjärna på på vår himmel. Aida Reva, definitivt. Ja. Hon är en av de absolut största analytikerna, tycker jag, oavsett egentligen vad det är för ämnesområde. Så att om det är så att hon är lite halvrisig nu, va, så vill jag bara skicka också mina önskningar om att ett snabbt tillfrisknande. Vila upp ordentligt, ta det lugnt, det är ingen ko på isen. Vi kommer välkomna dig tillbaka när du är fit for fight igen. Jag vet inte om hon sa att hon skulle pausa, men hon var väldigt deprimerad över hur allting funkar på nätet. Och jag såg ett annat program också häromdagen om hur många sådana här bots det är. Väldigt många kommentarer som plötsligt kan komma in så här. Man känner inte igen någon. Så står det så här, Bengt Nilsson. Och så säger de så här, Tim, din jävla idiot, du kan dra åt helvete med din jävla bibel och hit. Det kan mycket väl vara en bot, va? Alla sådana som plötsligt dyker upp och ska sabba, det är bara blockera och ta bort direkt. Mm. Jo. Men en del är mer sofistikerade för att mobba ordentligt. Vi fick ju en Facebook-sida på halsen nu som heter Knapptryckarna 2.0. Med nidbilder på mig och Östen, bland annat. Och nidbilder på Marie Jakobsson, Uffe Bergstrand och någon till.
Och det är bara nidbilder, liksom ingenting annat. De har suttit och photoshoppat och grejat för att få fram bästa möjliga hån. Och jag menar, för mig, jag rycker på axlarna så där, men Uffe tog ganska illa vid sig av det där. Och det är svårt att stoppa. Det går liksom inte heller att göra någonting åt. För de håller sig inom ramarna för vad som räknas som satir på Facebook. Och Facebook har jag absolut inget förtroende för personligen. Det förtroendet rök för mig för 8 år sedan. När Facebook började lägga sig i vad jag skrev eller inte skrev. Så att ja. Det är ett hårt klimat där ute när man har en specifik åsikt och vill berätta saker och ting för folk. Det är likadant med lunchklubben. Vi får ju ibland några sådana här riktiga troll, jag och Öystein. Alltså riktigt hemska jävlar alltså. Framförallt på Rumble av någon anledning så är det ganska infesterat. Så det är liksom det territorium man ger sig in i och det är bara att förvänta sig det, kan man säga. Jag vet inte vad du kan om det, Lennart, men jag har hört mycket sista veckorna om att Instagram, de är väl ägda av Meta också, Facebook. Ja, det är Meta och Facebook, ja. Och där är det tydligen en jävla massa uppmuntran till att klicka på bilder med barnsex och klicka sig vidare liksom på länkar. Kommer ni här så är det unga tjejer, så är de typ så här 5 år och grejer. Och då säger Zuckerberg, jag har ingen kontroll på det. Då får du för fan stänga ner hela jävla Instagram tills du har kontroll på det. Varför sätter de inte fanskapet i ett Guantanamo eller ett pedofilfängelse för? Hur kan han få hålla på med den skiten? Vi pratar om hundratals miljoners jävla inlägg. Ja, men det är helt sinnessjukt. Och jag menar, det är massiva mygg och sväljer kameler hela jävla tiden. Allting går att lösa. Det finns alltid en agenda bakom varför man påstår att man inte kan lösa det när man äger domänen och kan gå in och göra en insats på det. Så att jag menar, jag vet inte vad agendorna är, men det har blivit sjukare. Och samtidigt så ser jag också att flaggningar, varningar och såna här grejer är helt vettlösa nu. Jag menar, jag har polare som lägger upp så här en bild från gymmet när de kör. Ja, men då kommer det upp varningar på att det där kan vara kränkande eller det kan vara någonting annat. Bara så här, det är en gymbild. Jag är påklädd, står med hantlar. Alltså det verkar vara som att deras jävla censursystem har slagit runt nu och bara dissar allting. Felaktigt ord eller... Ja, men det kan ju inte finnas någon koll, eller hur? För att på YouTube finns det sån här... Ni ser det själv kanske, sådana här shortisar, kortisar. Så ligger sådana här fyrkanter. Många gånger är det så här, kolla vad den här krokodiljägaren råkar ut för. Den här krokodilen checkar nästan upp honom. Men hälften är sådana här grejer. Och det stör mig faktiskt. Det här tycker jag är så jävla sjukt. Då är det till exempel ofta kvinnliga friidrottare. Det är stavhopp och det är höjdhopp. Då har de gjort hela filmen till att man... De zoomar in deras arslen. Ofta har de i de här tajta kläderna så går upp i röven som en stringtrosa nästan. Och så springer de och hoppar. Och sen när de har hoppat och så vänder de sig. Kameran är bara på deras arslen. Det är en jävla arselgrej. Hur fan kan det tillåtas av YouTube då? Ja, bra fråga hörra. Mycket bra fråga. Ja, vad fan säger du? Sten? Ligger du bara hela dagen och kollar på idrottsarslen du som inte gillar sport, eller hur fan kan det här vara godkänt av YouTube? Alltså det är helt overkligt ju. Nej, det jag ligger inte och tittar på arslen alltså dagarna ända på YouTube, för att som du säger va, så jag är ganska ointresserad. Vissa idrottsgrenar kan vara lite kul tyckte jag förr i tiden, men det var ju mer stillsamma grenar som golf exempelvis. Kommer några golfkommentatorer som är död numera? Just det. På 8:e hålet. Det här är en svår putt. Det är 4 meter till hålet, flaggan. Och så vidare. Det tycker jag var rätt coolt alltså. Men i övrigt så har jag tittat lite grann på stenmarknaden och åkte när hela Sverige stannade och så vidare. Annars är jag ganska ointresserad faktiskt. Va? Men det är inte sagt att jag inte respekterar de som tycker om idrott i och för sig. Men jag tycker det är... Jag är ju mer intresserad av såna här banala saker som fågelskådning exempelvis. Va? Och det är väldigt få som är. Va? Och det kan man inte stå upp här och säga. För då tänker folk, vilken jävla knäppjök. Och då säger jag, det skiter väl jag i. Jag tycker om fågelskådning.
Du vet, jag skickar en liten videoklipp, eller en bild i alla fall, till dig, Tim, och MTHP, när jag skulle käka. Då har jag landat en sparvhök här, precis bara 5 meter utanför min dörr där jag sitter nu. Och som satt och knaprade på en fågel, va? Och den satt kvar, så jag kunde filma den. Jag har ju schysst optik på min kamera, va? Det tycker jag är fascinerande. Men jag är inte ute lika mycket på fågelskådning som jag var när jag var växte upp då, typ 18, 19, 20, 21, 22 och så vidare. Då reste jag runt i hela Sverige och ser jag ut i skärgården och sådär. Det tyckte jag var fräscht att se. För där är det liksom ingen domare som står, men vänta, du kan inte flyga åt det där hållet. Du ska flyga ditåt istället, va? Eller typ. Utan det här är naturens, det är skapelsen och de gör helt enkelt vad de liksom, det som ligger i deras reptilhjärna, det nedärvda. Det tycker jag är fascinerande med det, och att det fungerar så himla väl. Så att men så är det. Men däremot så är du ornitolog eller? Nej, det kan jag inte säga, men jag har ju sysslat med fågelskådning i typ 5, 6, 7 år i min ungdom. Och man kallar sig för ornitolog. Jag är inte utbildad ornitolog, utan, men det jag menar, det vill säga det att jag fascineras över egentligen inte bara fåglar utan naturen, hur den är funtad, hur det funkar så väl. En del jagar, en del blir uppätna, va? Men de har inga regelböcker som de läser innan de ger sig ut i sin verklighet som är då naturen. Så att, det är svårt att beskriva kanske, men så känner jag i alla fall. Men det är inte sagt att jag tycker att idrottsevenemang och liknande, speciellt om man har sysslat med det själv, då förstår jag det. Det är en tävling, va? Det är liksom en så här, jag vill vinna och så vidare. Fåglarna säger att jag vill överleva. Jag vill häcka, jag vill sätta på en fågelkvinna om jag är man. Och sen ska vi hitta en holk och så ska vi gå in där och så ska hon lägga ägg. Och sen ska det bli en ny familj och sen ska de leva vidare. Lite så här basalt resonemang och sätt att förhålla sig till livet. Alltså tanken när jag frågade om du var en sån här fågeljoj. Det var just att det med YouTube, de här kortisarna. De skiter ju i sporten, va? Därför är jag höjdhoppolog nu då, för att när man ser att de hoppar tjejerna, det är bara arslen och rumporna man ser, det är det de är ute efter på YouTube. Och så får vi inte prata om kanelbullar och andra sorts sprutor, det är väldigt märkligt förresten. Ibland så brukar ju folk bara plötsligt slänga in en sån här dålig, rolig historia. Han är bra på det, sheriffen. Har ni hört den här förresten? Vad säger man om en... Vad säger man om norrländska tjejer som leker med sig själv med dildosar? Norrländska tjejer? Norrländska tjejer som håller på med en dildo, vad är de för något? Ingen aning. Nej, den är ganska tråkig, men det är en fusklapp. Ja. Den hörde jag igår, tyckte var skitrolig. Ja. Jag vet inte fan. Nej, men ska vi gå till Sverige lite grann? Nu är det ju ett jävla liv i regeringen och det är det ena med det andra och det är EU. Och jag sa ju det, jag är skitlack på SD nu för en gångs skull. De har ju gjort det ena efter det andra som jag tyckte var bra sista tiden. Men nu är de ju fruktansvärt arga på Erdogan och på Orbán för att de försöker stoppa det här med NATO. Och då har jag en fråga, för jag behöver bakläxa på det här. Vi börjar med dig, Lennart. Är vi klara för NATO? Eller är det som någon skrev här att vi fortfarande väntar på att till exempel Ungern ska godkänna oss? Var fan ligger vi någonstans? Nej, men vad jag upplever, det är väl att alla medlemsstater måste godkänna det. Ungern har ju inte gjort det än. De skjuter ju på det hela tiden. Och Kristersson skulle ju åkt dit och hälsat på, men det blev väl inte av, jag förstår. Men det är en väldigt hetsig ton nu. Och samtidigt så är det ju fortfarande liksom att just det här med att trots att vi inte är med i NATO så invaderar USA oss med 17 baser och eventuellt kärnvapen, eller ganska säkert kärnvapen. Man skjuter på det här. Det är sån hets i det här. Och jag kan ju tänka mig Ungern som fått ta emot så mycket kritik från Sverige är ju inte så här jättesugna på att liksom blivit kastade sten på, och sen ska man samtidigt då liksom godkänna.
allting handlar ju väldigt mycket om jag menar, Turkiet är ju korruption. Ge oss ett antal flygplan. Vi vill köpa de här flygplanen från USA, annars så säger inte vi ja till Sverige, va? Ungern tror jag mer vill ha en ursäkt från Sverige för all förnedring de har hållit på med och stenkastning. Det är i alla fall den bild jag har. Ja, det är rätt. Jag kan lägga till där faktiskt att den ungerske talmannen, han är kraftigt emot Sverige, NATO och EU. Och han har stor makt i Ungern, ska du veta. Och dessutom är det en minister som har avgått i Ungern, jag kommer inte ihåg vilken. Vilket förflyttar ytterligare makt till denne talman. Så att så länge den situationen är, vilket kan vara en ganska lång tid, så finns det inte en skugga av en chans att Ungern godkänner Sverige. Och då kan vi NATO-motståndare känna oss ganska trygga, åtminstone ett halvår till. Alltså, jag ska svara på den här frågan som Mikael Rosenlund har ställt här. Och jag, ska inte, jag kan ju såklart inte veta exakt hur Trump tänker. Men jag kan ju veta vad han säger på sina rallies och sina möten. Så här funkar Trump. För det första, en president i USA kan inte göra speciellt jävla mycket om man inte har kongressen och sen senaten med sig. Det är olika frågor som ingår. Vad kan kongressen och representanthuset själv säga ja till? Till exempel så hon som var speaker of the house, Nancy Pelosi, hon är en riktig korrupt jävel. Hon är livsfarlig, hon är krigisk, hon har snott pengar från halva världen. Hon har inside på aktier. Hon vet i förväg vad man köper. Rena ombytta roller alltså, med apelsinjuicen där, med Eddie Murphy. Det är helt jävla otroligt. Alltså nu kommer jag av mig bara för att jag ser den filmen framför mig med den äter där. Det är som bluff och båg alltihopa. Men Trump, han kan inte bara gå ur NATO hur som helst. Men vad han kan göra är så här. Han kan stoppa allting och säga, vi ska vara en fredsorganisation. Nej, jag kommer inte att skicka amerikanska grabbar och våra vapen och våra pengar för att rädda er, Italien, er, Belgien, om ni inte har betalt era 2% BNP, hur det nu funkar där. Utan då får ni klara er själv. Så att han vill att NATO ska antingen läggas ner, men om man inte har makt att göra det, så vill han stoppa alla som inte betalar. Och om alla betalar, som man nästan fick igenom när han var president, då vill han att det ska vara en fredsorganisation så tillvida att jag hjälper er om ni blir attackerade. Inte att vi ska börja grejer. Titta här. Varför ska NATO och USA skicka pengar till Ukraina? Är Ukraina med i NATO? Nej. Så att han har en annan inställning till det här. Och jag ska säga kort. Ni kanske har sett det här redan. Men det här är helt jävla fantastiskt. Så jag ska lägga ut det i mitt nästa avsnitt. Nu är det bevisat till 100%. Att, alltså, jag vet inte om ni förstår hur allvarligt det här är. Jag menar inte min panel. Jag menar ni här ute, morsan allihopa. Kolla här. Obama och Hillary Clinton. Bill Clinton. Michelle Obama. Hela jävla demokratiska partiet. DNC allihopa. FBI. CIA som mördade JFK och hans brorsa. De spionerade på Trumps kampanj på riktigt i hans Trump Tower. De hade bestämt sig för att om han vinner ska vi ha den här försäkringen. Att vi ska ta reda på allt som går att ta reda på. Och finns det ingenting så ska vi ljuga om det ena efter det andra så att vi sätter fanskapet i fängelse. För han är den enda. Han är en jävla gubbe förvisso med ett stort team. Han är en enda gubbe som vill avslöja hela den här korrupta jävla skiten de håller på med. Och nu pratar de om att Biden ska in på pensionärshem och käka vaniljglass hela dagarna. Och då ska de sätta dit Gavin Newsom som har förstört hela Kalifornien. Och då Ron as, då som VP eller president med Michelle Obama. Vars, jag vet inte ens om hon är en man. Hon kan vara en man också, säger hon. Men då om Mr. Obama och Mrs. Obama, om hon ska bli kandidat. Obama har förstört hela USA. Han gjorde ingenting för svarta. Och det enda de tänker på nu är att det är demokratiska domare, demokratiska åklagare. Vi måste sätta Trump i fängelse. Vi anklagar han för ditten och datten. Nu är de uppe i 800 års fängelse för över 70 brott som inte ens finns. Förstår ni hur allvarligt det är? När det står i konstitutionen att du får gå ut och demonstrera lagligt på gatorna. Som vi gjorde i Stockholm nu, Lennart, och som ni gjorde sist. Men om någon skulle göra det i USA idag,
nära Kapitolium, då får du 25 års fängelse fast att du inte gör någonting. Det sitter över 300 oskyldiga turister som gick in i Kapitolium då 6 januari 2021. De sitter på 25-40 år bara genom att de gick in och tittade för att polisen öppnade dörrarna. Det landet finns inte. USA finns inte som nation om inte Trump vinner. Jag vet det var mycket på en gång där, men jag ballar ur helt och hållet. Jag går till dig, Håkan. Ja, nej, men du har ganska mycket rätt i detta, eller helt rätt skulle jag vilja säga. Inte väl det. Ja. Men vi har ju större problem här i Sverige. Vi har Paul Jonsson och Ulf Kristersson och Jakob Forssmed, andra fullständiga galningar som saknar all form av kompetens. Alltså, jag vet inte om ni lyssnade på Elsa Widnings senaste interpellation mot Forssmed. Det är liksom god dag yxskaft, va? Det är fruktansvärt. Vacciner är det vackraste vi har, säger han. Vad är det frågan om? Vad är det frågan om Paul Jonsson som satt i en intervju med Ritva någonting på Nyhetsmorgon idag? Jag fick avbryta seendet på den för att magsåret började bli allvarligt. Alltså. Paul Jonsson, på fullt allvar, det är vi som ska vinna kriget för Ukraina mot Ryssland. Jag stannade. Ja, men Öysten, då får du ju fortsätta med hur ska vi lösa de här problemen vi har i Sverige. Nu vet jag att jag kom in på Trump där, för jag tycker ändå att USA-valet är så jävla viktigt för oss här nu. Det är klart det är viktigt, Tim. Självklart är det oerhört viktigt, för det påverkar resten av världen, givetvis. Va? Men jag tänker mig så här att de frågade, när journalisten frågade Putin idag, så här, vem tycker du är bäst för Ryssland som president? Och då sa han Biden. Och då skriver amerikansk press och svensk press, Putin vill hellre att Biden vinner valet 2024 än Trump. Men det var inte vad han sa. Det är alltså, varenda liten jävla mikrofråga ljuger de om. Han menar ju bara att det var bättre med Biden för att han är väck i huvudet och helt borta. Han tycker det är bättre med Trump givetvis eftersom han hade avslutat kriget. För ingen vill ju förhandla med Trump. Eller förlåt, med Putin. Det är det som gör att vi sitter i skiten. När vår svenska regering öser på med att vi ska skicka mer vapen och pengar till Ukraina. Vi stöttar NATO tills vi blir fullvärdig medlem. Vi gör det och det. Men hur ska det kunna bli krig med mer vapen till Ukraina? Om ingen ens vill åka till Putin som Tucker gjorde och fråga, kan vi diskutera en fredlig lösning? Ingen vill ju prata med honom ens en gång. Okej. Putin har ju lagt flera fred... Förlåt. Ja. Kort. Putin har lagt flera fredförslag så sent som i år. Och han har gjort det via mellanhänder, för han får inte prata med Pentagon eller Vita huset. De tillåter inte honom att tala med dem. Så han har gjort det via arabiska mellanhänder. Både alltså vintern 2023 före jul och efter jul. Flera gånger. Men då har han ju krävt det som USA inte kan godkänna. Det vill säga att Ryssland behåller Donbass-regionen och Krim. Och det är oacceptabelt för USA. För de vill ha gränsen borta till den gamla ryska gränsen. Och det går inte att förhandla med dem. Kolla på, vad heter han nu då? Lindsey Graham. Fullständig galning. Han är fullständig idiot. Han är värre än Paul Jonsson till och med. Och det säger inte lite. Tack så mycket. Men ska jag försöka svara på, det var på gång att jag skulle komma till tal så här, men... Ja, jag ska bara snabbt en sak där som passar in innan dig då. Till alla där, men Håkan, det du sa där, du vet, nu kan ju inte, det här fattar inte folk heller, men det här lär jag mig av dina kompisar på Redactor, Håkan. Jag säger dina kompisar, för du har väl snart Clayton på din kanal. Jag är snart med på den show. Ryssland kan aldrig mer lämna ifrån sig Donbass, Luhansk och de här ställena, för att om de skulle gå med på att dra sig tillbaka gränsmässigt på en karta,
Ryssarna som bor där skulle bli slaktade inom en vecka. De skulle döda allihop. Ukraina. De skulle döda allihop. Så det finns inte en chans att han kan göra något annat än att rita en ny gräns. Ungefär som Tito gjorde när han var kung över Jugoslavien. Ja, helt rätt. Så är det. Punkt slut. Okej. Okay. Ja, då gör jag ett nytt försök här då. Ja, det diskuteras så mycket hinder. Alltså, och det kan jag hänga upp lite grann på faktiskt. Hinder för att Sverige ska kunna gå med i NATO. Vad är de hinder som finns då? Från Turkiet är borta nu, och sen har vi då Ungern och kanske någonting mer också, va? Men för mig är det ointressant egentligen. Alltså, det är i alla fall inte en prioriterad fråga vad hindren är för att få in Sverige i NATO, utan för mig är den primära frågan som jag tycker man verkligen ska diskutera, som verkligen har fallit undan och inte ens förs överhuvudtaget på så att säga i media idag, mainstream media idag, det är: varför ska vi vara med i NATO? Alltså varför? Alltså det är ju den frågan som är den viktigaste, som man måste först, innan man diskuterar om hur vi kan komma med i NATO, så är det ju: varför ska vi gå med i NATO? Det har man ju duckat för, och jag måste säga att de har varit framgångsrika då på mainstream media för de är ju megafonerna för våran stasimakt. De har varit jävligt framgångsrika i den bemärkelsen att de har lyckats med att ducka på den frågan. Varför? Varför har de inte ställt sig den frågan för mainstream media? Det är det primära som jag tycker just i det här med NATO och icke-NATO. Den hanteras inte överhuvudtaget. Sen jag skrivit upp lite grejer här då, Tim. Och det är Trump stoppa NATO, någon som skrev här också. Kan han liksom... då säger jag bara så här. Ja, du har dragit mycket av Trumps historia, Tim. Och han har inte startat någon krig, och han vill ha fred. Och han kan fixa fred här på nolltid. Och så vidare. Det tror jag också. Men NATO, det drivs ju utav USA. CIA, skulle jag säga. CIA. Det är de som driver NATO, driver på NATO. Det innebär ju då, om Trump kommer till makten, så kan ju han säga bara det att vi, jag vet inte om det är konstitutionellt korrekt att han har mandat att göra det, bara säga att vi går ur NATO. Alltså, och det innebär i sådana fall, det skulle vara ett smart drag, det är ungefär som att Ryssland begär inträde i NATO, va? Sorry, USA blankt nej till. Men vi går ur NATO, då faller ju hela NATO. Din allians. Så de som är kvar då, va, det är alla medlöpare som är utnyttjade utav USA, va, och det är i princip då hela Europa. That's it. Då får ju de sitta och koka. Då kan de kanske ragga tillbaka den här Stoltenberg då, som har fått en reträttposition då från norska Riksbanken, till att återigen sopa ihop spillrorna utav det som är kvar utav NATO i Europa, om Trump skulle säga vi USA, vi går ur NATO. Då har han sparat flera hundratals miljarder åt de amerikanska skattebetalarna. Och han är säkert räddat också många hundratals miljarder, i alla fall väldigt mycket pengar för de europeiska ländernas skattebetalare, genom att då faller NATO som ett korthus. Det behövs inte, och det fattar ju Trump. Det behövs inte. Det är en försvarsallians som har blivit en krigsallians, krigshetsarallians skulle jag säga. Får jag bara kommentera? Kan jag få kommentera och du fortsätter? Nej, det får du inte. Om en minut får du det. Jag måste komma till punkt här, va? Och sen, jag har skrivit här, det funkar inte i Sverige. Och jag är ledsen, jag kommer inte på vad jag syftade på där. Vad som inte funkar i Sverige. Nu får du tala, Tim. Ursäkta, det är du som moderator. Men... jag skulle låta dig fortsätta egentligen, men jag vill bara säga en sak. Och det här har jag sagt om många grejer när det gäller USA. Hur komplicerat. Det är så, som Håkan, du vet där, kanske Lennart också. Men det här, det är så,
Det är en trestegsregering det här handlar om. Du har senaten, du har representanthuset i kongressen och så har du The White House och Vita huset. Och det är så här, det finns något som kallas National Defense Authorization Act. Jag slog upp det här bara för att jag hade glömt bort vad det hette. Och det gör så här, det förhindrar presidenten från att ensamt, så att säga självt, gå ur NATO utan att ha medhåll av över 2/3 av supermajoriteten i senaten, i kongressen. Och det kommer inte att hända eftersom du själv nämnde din kompis där, Lindsey Graham. De här hökarna är tyvärr så pass många att Trump i dagsläget aldrig skulle få med sig över 2/3 i senaten. För de tjänar pengar på den här skiten. De vill knappt att Trump ska vinna. Så om Trump vinner så kommer, då har vi i alla fall en republikansk president. Men han kan inte göra ett skit. Han kan skriva executive orders på vissa saker. Att jag override, jag skriver över det och det och det och skiter i saker och ting. Men inte med NATO, det går. Presidenten kan starta krig, bland annat, utan varken kongressen eller senatens godkännande med en executive order. Mm. Så varför skulle inte de kunna gå ur NATO på en executive order, Tim? Fråga. Ja. Han kan skriva en executive order att jag vill gå ur NATO. Men ja. just precis NATO-frågan är i den här akten som jag läste upp nu. Ja, precis. Det är den. Det är en sån här grej att även om han gör det så kommer inte NATO att skriva ut USA ur det, utan fakturorna kommer bara helt enkelt. Men då kan man kan sluta betala också, det är en annan sätt. Man kan kanske se till att det slutas betala, men jag tror ju tyvärr att Trump gillar NATO så tillvida om han får bestämma över det. För han är businessman. Kommer bara pengarna in så att USAs ekonomi blir att vi betalar inte för andra länder. Du vet, han gick ju ur det här Paris Climate Accord. Ja. Det här Parisavtalet gick han ur för att de betalade närmare 80%. Och de andra länderna, inklusive Kina, betalade, de delar på 20-25%. Sen uppfyller de inte avtalet i alla fall. Trump tänker bara på pengar. Ja, det är bra. Så jag tror ändå, man kan säga så här. NATO är mindre farligt för oss och för världen om Trump är president. För NATO kommer bara vara som en klubb där ingenting händer. Och det är bättre än vad det är nu. Så är det. Ja, just det. Jag vill säga någonting. Jag har ett möte faktiskt om 8 minuter. Jag får en gäst nämligen, och det är en gäst som Lennart känner till väldigt väl. Mm. En före detta reporter på SvevTV som bor granne med mig kommer upp. Ja, då vet jag vem det är. Då vet jag vem det är. Ja. Yeah. Då tycker jag att du går och... Då får du gå och lägga på lite kajal och lite rås nu då, Håkan. Så får Lennart prata så länge. Du har ju fått det. Britt-Marie här vill höra din söta röst, Lennart. Du får säga vad fan du vill om vad som helst. Vi kör lite fritt valt arbete nu, tycker jag. Nej, men överhuvudtaget så är det att vad jag tittar på nu är att det är kaos överallt. Va? Att införa stabsläge inom fängelse och fångvården. Man skyller på platsbrist. Och jag menar, vi har nu 2023 var det över 10 000 som påbörjade då fängelsevistelser. 2018 tror jag det var, så var det 4 300 ungefär. Så att man griper pojkarna på gatan, men ledarna kommer man inte åt fortfarande. Och sen har du SIS-hemmen nu, där är hoten så fruktansvärda så att personalen vågar inte gripa in. Så nu vill man ju lägga ner SIS-hemmen ungefär som det är en lösning. Så man håller på hela tiden och så beväpnar man då tullpersonalen nu, för de har inte vågat gripa in heller. Och var tvungna att släppa igenom vapen och knark för att då de här gängen hotar dem så mycket och de är obeväpnade. Så det är hela tiden att man försöker hitta ett symptomlösning på de här grejerna istället för att dra upp maskrosor med roten då. Jag menar, vi måste erkänna att det har kommit hit folk som bara använder Sverige som en stor jävla kriminell plattform för att göda sig själv på våran bekostnad. Och då är den stora frågan, varför tar man inte och skickar ut dem? Alltså jag har jämfört Sverige med en stor krog. Missköter man sig som gäst när man har kommit in så åker man ut och man blir portad från krogen. Och det är precis samma system i det lilla och det stora.
Skrogen Sverige behöver slänga ut alla misshagliga gäster som bara är här förstöra, skicka ut dem. Och jag menar, det hjälper inte med att vi har citationszoner och allt annat. Och vi verkar direkt när debatterna kommer. Det är vänstern bara, nej, det är diskriminerande. Och vill man införa liksom tolkavgifter i vården, då står läkarna där, nej, det är diskriminerande. Det är hela tiden att vi har vänstern är det största faran. Så mitt förslag är, skicka ut alla klaner, alla gängkriminella, Miljöpartiet, vänstern och alla som så att säga, försvarar det här. Skicka ut dem tillsammans, sen kan de bo någonstans nere i Rwanda och leka med varann, så får vi se hur vänstern och MP och alla tycker hur kul det är. Alltså jag är så trött på det här motståndet och symptombehandlingen hela tiden. För nu behöver vi ta i med hårda, det brinner i det här landet och det kommer bli ännu värre nu. För att jag ser framför mig och jag får information från polisen att de är jätteoroliga för att det kommer att bli en eskalering nu när det släpps en massa namn enligt offentlighetsprincipen på vilka som har skjutit ihjäl ett par gängmedlemmar. Och då kommer man ge sig på deras familjer och alltihopa. De kommer inte kunna skydda alla. Så att vi kommer att verkligen få en hellstorm framöver om man inte liksom byter ut politiken totalt mot någonting jätteradikalt. Punkt. Jag såg en grej också som jag ville nämna. Det är också så här helt otroligt, men jag har sett såna här så kallade gaffes med Biden när han gör bort sig och säger fel. Och nyligen så la jag upp på min kanal där han säger att vi kan inte återvälja, vi måste återvälja Trump som president. Han säger fullständigt fel allting. Och till den saken är det så, förra veckan så kom de fram till, alltså Department of Justice, deras justitiedepartement blir det va, Håkan? De kom fram till att Biden är skyldig till saker som ger 30-50 års fängelse. Han har kolotat med Ukraina, Kina, hans son, han visste om de här businessen. Miljontals dollar rätt i fickan på massa sådana skumma business. Han var delaktig i spioneriet mot Trump som ger 20 års fängelse, bara det. Men då säger alltså hans egen justitiedepartement, DOJ, som nu anklagar Trump för allt möjligt som inte finns. Trump hade ju, ni vet kanske, när de gjorde en raid i hans hem i Mar-a-Lago, sådana här så kallade sekretessbelagda dokument. Men Biden hade också det, men som vice president, då får man inte lov att ha det. Och det var fullt med känsliga dokument som bara låg slängda i garaget överallt. Då säger alltså, lyssna nu här om ni inte har hört det här, ni i panelen, och så tänker in i det här i Sverige då, med Ulf Kristersson, något liknande. Biden är skyldig till det och det och det, kan vi komma fram till. Men eftersom han är så gammal och verkar vara dement och inte kommer ihåg saker och är en äldre man som är ganska trevlig mot folk, så väljer vi att låta det vara. Ja. Det är på allvar rakt upp med på deras första sida på internet. Ja. Och Biden blev förbaskad på att han blev kallad en trevlig äldre man. Ja, han fattar inte. Han fattar inte att det räddade hans liv från livstidsfängelse. Han ville hellre det än att liksom bli klassad som en gammal dement idiot. Alltså, fan, hur är det här möjligt? Ja. Det är otroligt. Ja, det är otroligt. Och hur är det på Bornholm då? Känner du dig fri där nu i din kommunistiska paradisö, Östen, eller hur känns det när du går på Netto på morgnarna och köper in dina korvar och grejer, eller vilken butik du nu handlar i? Ja, det är, alltså grejen är ju den att verkligheten från Sverige då, om man tar det närmaste landet, det är ju faktiskt inte Danmark utan det är Sverige. Den kryper närmare och närmare in på skinnet här i Bornholm. Och jag ser ju det, att det blir mer och mer problem. Det som vi hade i Sverige för 20 år sedan, när det började eskalera, det börjar bli här också nu. Det gäller dels invandringen, det gäller kriminaliteten, det gäller knarket, det gäller liksom de som är som måste ha särskild vård, alltså utav diverse problem. Så att visst är det så, men det är fortfarande nu ute i Östersjön. Så det är inte bara som att nu åker vi in och skjuter ner några, sen sticker vi på snabbaste vägen härifrån, ja, då hamnar det i havet. Så är det. Vi har världens största vallgrav runt omkring oss, och det är rätt skönt, och det är många som säger det. Ja, de kan göra brott här, men vi kommer ikapp dem. För vart de än åker så hamnar de i havet. Och där har de inga båtar förmodligen som väntar.
Och har de det så har de en jävligt tuff sjö att ta sig till, vare sig det är Rygen eller Tyrestad. Så ser det ut här, så att den kommer i kapp. Jag har försökt övertyga då vissa bornholmare som bor här med att väntar du bara, det ser bra ut va, men jag vet att statistiken talar sitt tydliga språk även här va. Så det ökar här också. Jag vill också kommentera det du sa va. Och jag håller med till att börja med Lennart Mattikainen va. Skicka ut alla jävlar. Rakt upp och ner va. Och om det är någon som inte är värd att skickas ut va, så gör det ingenting, för det räddar Sverige. Ut med allting, säger jag bara. Det såklart ska man ju ta de kriminella. Men det är en process. Men bort med dem snabbt som fan va. Har de snattat bara ut de som är invandrare, det säger jag va. Då får jag säkert på mig halva Sverige. Så jag, kom till det. Men det tycker jag. Jag håller med. Det kanske inte riktigt var det Lena sa, men jag tycker det själv. Och sen så där du nämnde här om USA här, Tim, och även Håkan var flika in där. Att ja, men han kan inte göra det och han kan inte det. Min kommentar till det är att det visar ju bara att det är inte presidenten som styr USA. Det är CIA. Mm. Presidenten har ju inget. Det är CIA som styr även de här FBI och Tjofadrittan, vad de heter, alla organisationerna i staben också i USA. Det är som i Sverige också. Det är som i Sverige också. Jag undrar, Ulf Kristersson, Paul Jonsson och alla andra nötter, vad fan, vem är det egentligen som styr? Ja, jag har ju mina aningar, men jag har inga bevis för det. Men så illa, systemet måste vi ändra på, för att systemet ser ut på det viset, och det är så det fungerar idag i Sverige och i USA. Det är ett systemfel. Vi kan inte ändra personer och flytta på lokaler hit och dit. Det är systemfel. Så, jag stannar där. Tack. Jag kan flika in lite kort där att när jag intervjuade Larry Johnson senaste gången i måndags, tror jag det var, då ställde jag en fråga som Öystein faktiskt hade framfört till mig, och då ska vi se om jag hittar den här så att jag kommer ihåg den. Då frågar jag, hur inflytelselikt är CIA i besluten som sker i Vita huset, Pentagon eller NATO? Hur stor influens har de? Han börjar med att säga att ja, jag har inte riktigt, jag är bara CIA-officer före detta. Så, ja, men det är i princip de som styr. Vad är slutsatsen? Mm. Det är CIA som styr, ingen annan. Och då styr man först Vita huset, sen styr man Pentagon, sen styr man NATO i den ordningen. Exakt. Jag ska bara kolla. Nej, det här syns inte va? Nej. Nej, jag måste läsa. Jag har börjat ta så här print screens på vissa foton som jag ska göra ett avsnitt av. Men här är en sån här gummibåt då med fullt med svarta pojkar. Inga kvinnor, inga barn. Bara svarta killar i 25-årsåldern. Krigsföra säkert från Afghanistan i någon jävla gummibåt här. Och så skriker de allihopa: vi kräver att få leva i frihet. Till en liten flicka på 3 år som ger fingret. Det gör vi med, så fuck off, säger de bara. Och det är fullt med sådana här härliga bilder med kommentarer där man liksom ser att folk har fått nog, men folk är lammapattar som man brukar säga här nere. Ja, men det är sådana här jävla, som vi säger i Malmö. Vad fan, kan du inte stå upp för någonting, jävla lammapattar? De frågar folk hela tiden så här: men vad tycker ni om invandringen? Ja, men det är väl inte så farligt. Det är okej ändå. Men kan du tänka dig att rösta på SD? Nej, då är mig för extrema för mig. Jag röstar på honom. Och hur fan ska det gå att ändra då när de till och med tycker att det går inte ens att rösta på SD? Kommer jag aldrig att rösta på det? Vad heter du? Lennart, du är ju i Skåne nu, eller i Småland, eller vad är du? Ja, jag är på väg neråt, så jag stannar halvvägs här. Så. Ja, okej. Ja, jag tänkte det, att hur ska Lennart klara sig i Skåne med den typen av inställning där nere? Alltså. Nej, det går inte. Fan heller. Ja, ni får gå på dialektkurs hos mig så ni klarar det. Ja, för fan.
Nej, men det är fan, folk är för klena, vet du. Jag sitter på vissa favoritställen här nere och så visar jag min mobil, så att min startbild här är ju Donald Trump, då har han en sån här kungakrona så. Och vad fan, gillar du Trump? Och så säger man någonting så här, ja vadå då, jag hoppas verkligen att han vinner valet. Åh, du är inte klok, det blir världskrig, han är farlig, han är det. Alltså, vad fan, har du missat vad som har hänt sedan Biden vann? Mm. Eller vad han nu fuskat till sig där. Eller? Men det är så. Tyvärr är folk helt borta. Det är helt fantastiskt. Nej, men vi gör så här. Jag har också några grejer att göra idag. Men vi kan väl ta ett godnattvarv i alla fall. Vi börjar med dig då, Håkan, eftersom du ska pysa. Vad vill du upplysa våra nästan... Ja, vi var uppe i 580 tag. Men vi är över 500 fortfarande. Det är jättetrevligt. Tack alla som är inne. Men du får ta ditt slutord innan du går till ditt möte då, Håkan. Ja, nej men världen är ur led. Svensk politik är sämst i världen, anser jag. Eller svenska politiker, ska jag säga. Det finns en del ljusglimtar här och där. Vi tjatar om det. Elsa Widing, hon gör saker och ting som är riktigt bra. Roger Richtoff, som inte längre ens sitter i riksdagen, gör bra grejer och pratar bra. Han gör bra grejer. Lennart gör fantastiska saker. Mm. Delvis genom SVT och delvis genom din egen kanal. Och jag och Öystein kämpar på för att upplysa människor om saker och ting som de inte får reda på från mainstream media. Och det kommer vi fortsätta med så länge som vi orkar. Så att, ja, det finns en ljusglimt där ute. Alternativmedia växer kraftigt. Jag tycker om att Frihetsnytt satsar hårt. Och Exakt 24 satsar hårt. Svev-TV kör ju på. Så att, ja, det är trevligt. Det finns en ljusning. Men våra svenska politiker är sämst på jordklotet. Det är min slutkläm. Mm, och jag har kommit på att jag ska bestämma över dig, Öystein, vad du ska sluta med. Va? Kan man bestämma över det? Nej, men faktiskt, jag tror du kommer gilla det här. Jag låg innan och skulle ta en liten powernap. Fan, YouTube har förstört mitt liv. Jag vaknade mitt i nätterna och måste kolla Redacted och grejer. Så en massa grejer. Så vaknar man 2:30, somnar om 6. Upp 8, nej det funkar inte. Men då såg jag att du har lagt ut ett avsnitt idag om det här med strålning och G5 och 5G heter det. Och så vidare. Den här kvinnan som jag tycker borde ser ut som nästan, och i alla fall har hon samma röst och dialekt som Elsa Widing. Kan du inte, hette hon Mona Nilsson eller vad var det? Ja. Kan du inte berätta om det? Det var en jävla bra video du la upp. Den var både viktig och bra och nyttig. Du kan väl göra lite reklam för den, så ska jag lägga länken på min kanal sen också. Jag tyckte det var skitbra. Okay. Ja, men tack för möjligheten att göra reklam för den då. Jag intervjuade Mona Nilsson. Hon är journalist. Hon har skrivit böcker. Och hon är sedan ett decennium tillbaka ordförande och också bildare utav någonting som kallas för strålskydds, ska vi se här, stiftelsen. Alltså strålskyddsstiftelsen, det är ingen myndighet utan det är en stiftelse. Och på den sidan, ja, jag har lagt ut den då som du säger Tim idag. Det var en intervju på ungefär 40 minuter med henne. Kommer säkert återkomma. Kanske i lunchklubben också. Eller på Håkans live. Så hon berättar vilket jävla frederi det här mot svenska folket vad gäller strålningen från Wi-Fi. Va? Och inte minst de här 5G-masterna med även 3G, 4G och så vidare. Det är... Det jag lagt ut idag, den intervjun, och jag hoppas att många tittar på den. Den ligger på min Rumble-kanal och på min Swebtube-kanal. Mona Nilsson heter hon som jag säger, va? Hon är fantastisk. Hon är en av Sveriges största, anser jag, experter på det här med strålning. För hon har en civilingenjörsexamen i botten och hon har ju mycket studier, så hon är även då, så att säga, akademiskt lärd, om man säger så. Men hon har skrivit hundratals artiklar och ett par böcker också i den här frågan. Det här är ett sånt förräderi så det finns inte på kartan. Men det kommer jag ta upp mer om i framtiden, förutom den här intervjun som jag gjorde med henne nu idag på 45 minuter. Men mitt sista ord då, för att appellera då till lite grann som du har sagt tidigare, Håkan, och även i andra.
förlåt, Håkan, Tim menar jag, och Håkan och Lennart. Så blir mitt slutord. Men tack för passningen, Tim. Men jag tror att faktiskt Mona Nilsson blir väl tacksam för att det här sprids. För att det är så här att det är många alternativa media, fria media väljer att kalla dem för. De negligerar den här frågan. Och det beror på att industrin har så stort inflytande, alltså Ericsson, över det här, va. Så hon kommer inte ens in på Swed-TV, Mona Nilsson. Det vill jag nämna här. Men nu är det... Om du känner henne lite nu, kan inte du fråga om hon vill vara med på någon live framöver då? Ja, det kommer hon vilja vara, va? För jag tror att hon tyckte att det här var en bra intervju. Jag pratade med henne efteråt också. Fantastisk kvinna. Jag skulle bara vilja avrunda med att säga så här då, att det var innan du körde den här passningen då med den här intervjun då med Mona Nilsson. Så jag säger så här, det är inte kul för er att höra. En del av er är vakna i Sverige. Ni har vaknat. Men min slutsats är ändå så här. Jag vill avsluta med den, att folk, de är så jävla blåsta. Så in i helvete blåsta. Så det är snudd på att ni förtjänar det jävla ras som är i Sverige, va. Man måste sätta sig in i problematiken och söka roof case. Pratar man om när det är utredningsarbete. Vad är grundorsakerna till det hela? Men ni gör inte det. Och då säger jag bara så att ni är massan, ni är så blåsta. Det är dags att vakna. Sträck på er och ta reda på fakta. Och gör en analys och dra slutsatser. Tack för en trevlig kväll. Säger jag till dig, Tim, och alla ni andra. Och Håkan och Tim och Lennart också. Så ja, som alltid, trevligt tycker jag. Och hoppas att de som tittar också gillar det. Ja, glöm inte, nu är Håkan som ska avsluta också. Men morsan frågar var du är, men det kanske är på hemlig ort. Det är säkert att du inte säger det, Lennart, för då tar väl morsan tåget dit direkt. Men jag har en annan grej, bara snabbt. Jag ringde till Tre då, som du vet, Öystein, och skulle byta mitt internet för Telenor här i huset. Och då säger Tre så här, ja men det är jättebra att du vill ha vårt internet. För då kan vi skicka en sån trådlös router till dig. För du bor mitt emellan tre 5G-sändare. Så det blir fantastiskt bra internet. Och jag har inte kunnat sova sen dess, som jag sa. Jag vaknade varannan natt. Och hon sa ju det, Mona Nilsson, att man fick sömnproblem. Jag bara, holy shit, jag får nog flytta nu. Vad ska man göra? Ja, det är för jävligt. Ja, har du ett sista ord, Håkan? Eller vad säger jag, Lennart? Ja, nej, men vi behöver samlas och det hjälper inte bara, alltså folk frågar vad kan jag göra. 13 april klockan 16 till Tessinparken, ny chans att demonstrera mot ljug-tv och SVT. Så boka in det redan nu 13 april, mer info kommer, du kommer inte kunna missa det. Men bara så det vilken vet tid var det? Klockan 16 till Tessinparken, Stockholm, Östermalm, 13 april. Och då kommer det att vara ljust också. Yep. Ja. Jag har ingenting mer att tillägga. Jag tycker vi har tagit ut det som är. Det är bara... Ja, förlåt. Kör. Nej, be folk att skärpa till sig. Vad fan. Ni måste börja titta utanför dörren och se vad som pågår i det här landet. Det är fruktansvärt. Och som någon klok människa har sagt, vi har ingen riksrätt, vi har inte ens tjänstemannansvar. Den enda möjligheten vi har att påverka landet, det är att rösta bort idioterna. Tack. Ja, och med det avslutar jag till min glädje att Miff Red också gjorde 2-1 precis mot Rainbow-laget i Timrå. Fan, jävla skit allting. Okej, jag gör så här i alla fall. Hoppar ni ur så hoppar ni ur och är ni kvar så är ni kvar. Men för er som är här 500 så ska jag visa förra veckans intro outro en gång till. Jag tyckte det var skitbra. Peace, love and understanding till er allihopa. Vi ses sen. Tack för idag. Tack.
Hello. For you who don't know who I am, my name is Vladimirovich. I have a special announcement for all of you. Tonight, my dear friends, we'll bring a very important message to you. Don't miss out on TV Team Sweden Torsdags live 8th of February at 7 o'clock Central European Time. Med superpanelen, Tavarish Tuka Karlsson, Tavarish Tim Borgqvist, Tavarish Øystein Røhne, Tavarish Håkan Bergmark, and last but not least, Tavarish Lennart Matikainen. Thank you. May the Lord bless you and keep your mind strong and independent. Skål tamefan, som Jakob brukade säga. Приветствую и желаю всем счастья и успехов. P.S. I will not attack Sweden if you stay out of NATO. D.S. Ja, det är lika rolig varje gång jag sett den. Ja, det är skitbra. Ja, det tycker jag. Ja, den är jävligt bra. Absolut. Ja, då stänger vi ner streamen för idag. Och Øystein, vi hörs imorgon. Och där stack Lennart och sen Håkan också. Okej. Okay. Mm. Tack så mycket allihopa för att ni var med idag. Och välkomna tillbaka en annan dag helt enkelt. Mm. Tjena. Det är en understanding som jag brukar säga. Ja, tack.